nail gun. I can feel. Hurry up. Hey, okay. Nej! Åh nej, det kommer en liten tjej. Hon kommer skrika på mig. Kan höra murgubbarna lägga mur. Murgubbarna lägga mur. Tror du mig? Åh, fjättar. Det här var fan. Han kommer! Tack! Men jag antog att det var det du menade. Jävlar! Nej. Ja, Mattias, kolla, nu kommer han! Oh. Nu kommer han igen! Oj! Hela mig! Så blir det när man leker med luktspindlar. Han kräkade mig, jag är död. Jag körde upp dem. Nej, Sassu, sluta. Jag har något skämt. Vadå? Är det för sjukt för dig? Alltså, vänta, jag vet inte riktigt hur du som demolitionist kan säga. Jag har inte bara skrivit. Det är det som jag gör fel. Man borde bara fortsätta ena på ett ställe där. Jag är din bästa vän. Faktiskt, det är min grann. Nej, jag är din bästa vän! Va? Jag har pengar. Shake it. Jag har pengar. Okej, granat. Åh, han bara dök ner för trappan. Jävel, vad pilar det i den här väggen jag kommer ut till. Vadå, pilar i väggen? Här borta, det är pilar i hela väggen. Vad bra, jag tar och plockar upp dem. Asså, hoppar upp på väggen här. Dog han? Nej. Nej. Seriöst, jag orkar inte med dig. Förlåt. Åh, gris. Nej då, nej! Så hör jag när jag går på den bara... Vänta! Det finns ju den här på båda där inne, vinden. Oj, just den. Ja! De är efter mig! Nej, Robin! Nej, jag gjorde ingenting! T-bana! Nej, men jag tänker skälla dina kills nu. Kör. Vänta, jag måste hinna svara honom. Jo! Det är så kul när man spelar... Va? Nej, ingenting. Ingenting. Hon bara hoppar. Kolla, jag har en rollgun. Jag har ingen aning om hur man använder den. Vad pratar jag ens om? Nej. Jävla jobbigt när det händer. Just like home. Nej. Läget. Vad gör du? Sluta skicka telegram. Det här kommer inte ut i midjan. Ja, men det är ett hål här. Här kan man ju döda jättemycket. Men... Eller så. Ha! Så för evigt.
Nej. Finish the last ones off. Åh nej, någon har stängt där! Var du testad? Vänta lite, jag kan tvåshotta Scrakes, det är lugnt. Åh jävlar! Det där var inte jag, okej? Let's get you restocked. Perfect. Jesus. Joakim, du siktar med ditt ögonlapsöga. För det känns som att det är bra med mer ammo, för då liksom... Det är jobbigt att man får slut på ammo. Ammo! Ammo! Jävla gris! Jag har inte ens spån.